Att AIK ikväll återtog serieledningen, detta efter seger hemma mot Örgryte. Första målet kom i den 44:e minuten. Antonio Flavio skötte förarbetet och Martin Mutumba sköt in 1-0 med vänster. Och 10 minuter in i andra halvlek var det dags igen. David Leina drog ner Ivan Obolo i straffområdet. Och Marcus Jonsson satte säkert AIKs andra mål bakom Bengt Andersson. Och ÖIS-målvakten stod sen också för en riktig tavla i slutminuterna, vilket Miran Burgic och Ivan Obolo utnyttjade. AIK vann matchen med 3-0.